Här i nostalgins tecken på Sveriges fängelsemuseum i Gamla Gävleanstalten har Kriminalvårdens kamratförening firat 20-årsjubileum. Ett närmare 50-tal medlemmar från hela landet deltog. Fantastiskt, tycker vi. Vi samlades mitt på dagen den 10 maj. Här på fängelsegården blev det många kära återseenden som synes. Vi fortsatte därefter samvaron med en mycket god lunch på Café Kåken inne i Gamla anstalten. Redan där var gamla minnen på bordet. Nu blir det dags för att se museet som är uppdelat i två olika lokaler, dels slottshäktet, dels Sängfängelset. Utanför själva slottsektet kunde vi vidare beskåda äldre tiders sätt att straffa offentligt. Nu var det dags att gå ned i slottsektet och se på de miljöer som sedan 1732 används för bestraffning från samhällets sida. Vi har blivit något mer civiliserade idag, eller hur? Den stora sorgens famn finns små ögonblick av skratt så som stjärnor tittar fram. Ur evighetens natt och i solens första strålar flyger svalorna mot sky för att binda. Tvinna trådar
den hårda tidens brus. Finns det skrik som ingen hör? Allt försvinner i ett sus. Alla tårarna har torkat. Till kristaller på min kind. Och nu blev det film. En film om föreningens 20 år från starten 1999 fram tills idag 2019. Filmen bygger på den minnesskrift som Gunnar Barren tagit fram. När man är en glad pensionär, då är man ung i sinnet, lever på minnet. När man är en glad pensionär, då är man aldrig någonsin sur och bär. Om man är 70, 80 eller 92, så sjunger man ändå, sjunger man ändå. Vi går på kaffe, repå, bara ha det bra, för bra ska pensionärerna. Att bli pensionär kan bland annat betyda att man helt mister kontakten med yrket och gemenskapen med de forna arbetskamraterna. Så resonerade de då relativt nypensionerade regioncheferna Claes Hamelon, Gunnar Lindberg och Björn Nilsson när de träffades i något sammanhang under 1998. Där födde idén att bilda en kamratförening för alla som har arbetat inom kriminalvården. Du kan få en mugg kaffe av mig. Jag har gott om kaffe idag. Gott om kaffe? Ja. Du ska inte snacka om gott om kaffe, du. Ja. I Brasilien nu, där exporterar de 150 ton kaffe om dagen. Ja. Där kan du snacka om gott om kaffe. Du ska inte komma och snacka om gott om kaffe, du. Ja, att det blev kaffepaus därefter kunde väl ingen missa. Nu var det dags för Snillen spekulerar. Snillen, ja, men i gruppen berättade vi för andra om inspirerande ögonblick från kriminalvårdsarbetet. Ett smakprov från Bertil Grönberg kommer. Just det, historia, och det vill jag faktiskt hedra Claes Hamelon. Och det är alltså en historia som jag upplevde med Claes Hamelon. Och jag har ett vittne i Leif Karsliv. Det handlar nämligen om när Hamelon och Karl Jonsson var nere på Kirsebergsanstalten på ett så kallat 7-3-kollegium. Och då var det ju de som skulle besluta om de intagna som omfattades av 7-3-paragrafen. Huruvida de skulle ha strafflindring eller de skulle ha permission och så vidare. Hur som helst, sessionssalen på Kirsebergsanstalten var en mycket avlång sak med ett lika avlångt sessionsbord i sessionssalen. Och ordförande som då satt vid huvudändan, det var i detta fallet Claes,
Jag satt som protokollförare tillsammans med Karin Jonsson och mitt emot mig så satt Leif. Och inkommer en engelsktalande intagen och han sätter sig ungefär 15 meter längre ner i andra kortändan av bordet. Och diskussionen börjar föras på engelska. Så tittar Claes ner och så ser han att oj då, mitt skosnöre har släppt. Så han drar backar stolen lite grann och så böjer han sig ner och börjar knyta skon samtidigt som han fortsätter att prata. Och den intagne undrar, ja, så han böjer sig ner och under bordet och där utförs ett replikskifte under bordet, under bordskivan. Och vi andra som är runt bordet tittar, vad håller de på med? Och efter någon minut så reser Claes på sig och har knutit skon och den intagande han tittar upp och då uppfattar vi att ja, Claes har redan gett honom beslutet under bordet. Det var den historia som jag ville berätta. Före årsmötet visades också en film ifrån utdelningen av vårt pris Årets kamrat i kriminalvården som detta år gick till en vårdare på häktet i Malmö. Därefter genomfördes själva årsmötet med Lars Nyén som mötesordförande och Gunnar Vargen som sekreterare. På knappt 10 minuter var mötet över. Ett möte där styrelsens berättelse och ekonomisk hantering fick ansvarsfrihet och där alla omvaldes på sittande positioner. Då var det dags för att gå till hotellen och klä om och göra sig fin och sedan dags för mingel och jubileumsmiddag tillbaka på Café Kåken. Mingel, mingel, mingel och därefter jättegod mat på nytt. Mycket prat, mycket skratt. Några av deltagarna höll tal och vi kunde även hurra för en av initiativtagarna, nämligen Gunnar Lindberg som fyllde 92 år veckan därpå.
En mycket lyckad dag och ett mycket lyckat jubileum tycks det som om alla var överens om. Vi ses snart igen. Thank you.